Tack för det. Och nu kommer alltså högtidstal av Sofia af Geijerstam från stiftelsen. Kära nationaldagsfirare, hörs jag hela vägen bak? Ja, ni vinkar lite, vad fint. Jag är både hedrad och lite förvånad över det här uppdraget att få tala här på nationaldagen. Det är nämligen en högtid som jag, och säkert många med mig, känner oss lite kluvna inför. Inte riktigt vet vad vi ska göra av. I Danmark, där mina döttrar har halva sin släkt, så firade man igår grundlovsdagen med tårta, flaggor och gott självförtroende. Och norrmännens firande av 17 maj, den ska vi inte ens tala om. Men här i Sverige så uppstår alltid samma diskussion. Vad är det vi firar egentligen? Är det att Gustav Vasa valdes till kung 1523? Eller är det regeringsformen 1809? Eller är det både och? Kan det vara så att vi har levt så länge i fred och frihet att vi tar vårt öppna demokratiska samhälle lite för givet? Om man vill snälltolka denna vilsenhet, ett populärt uttryck nu för tiden, så skulle man möjligen kunna hävda att det är väldigt demokratiskt. Att vi får välja mellan 1523 eller 1809, både och eller inget alls för den delen. Om det är så, så väljer jag regeringsformen 1809. Och det av helt lokalhistoriska skäl. Från Gustav Vasa inte hade varit så klåfingrig här i Sigtuna, så hade vi haft ett fantastiskt kloster, ett dominikanerkloster alldeles bakom er in till Mariakyrkan. Ja, det sägs faktiskt att vägen här ner mot vattnet färgades röd som blod när teglet släpades ner för att föras vidare mot Svartsjö slott. Det hade varit ganska fint att ha det kvar, om inte annat som en påminnelse om alla de nya influenser och all den kunskap som de förde med sig hit. Ja, ni hör säkert att jag har ett starkt intresse för historia. Det har jag alltid haft. Och efter studenten på Sigtuna skolan, Humanistiska läroverket, när jag pluggade vidare vid Uppsala universitet, så blev historia också mitt huvudämne. Där sa man ofta att det enda man kan lära sig av historien är att man inget kan lära sig av historien. Men jag håller faktiskt inte med. Historien är det som förankrar oss. Det som ger oss perspektiv på den tid vi lever i. Och det som hjälper oss att ta ut kompassen framåt. Sedan många år tillbaka så arbetar jag på Sigtuna stiftelsen. En plats som öppnade sina dörrar första gången 1917. I en tid som på väldigt många sätt liknar vår. Det var en tid präglad av krig och konflikt och starka sociala spänningar. Och mitt i allt detta så försökte man skapa en plats för dialog och öppenhet. När jag står uppe i tornrummet på Sigtuna stiftelsen och tittar ut över Sigtuna stad, så slås jag av hur medveten arkitekten John Åkerlund var om Sigtunas historia. Tornets fyrkantiga form, ja, det är ju nästan en kopia av Sankt Pers ruin. Det är som att han vill skapa en brygga mellan den tid han lever i och medeltidens Sigtuna, där staden blomstrade och vi hade 7 kyrkor och ett kloster. Ja, ni hör, jag har inte riktigt förlåtit Gustav Vasa för detta ännu. Tornets fyrkantiga form ser lite oavslutat ut. Och jag tänker
tycker att det är en påminnelse om att den öppna dialogen, det är någonting som aldrig blir färdigt. Det är något oavslutat som vi hela tiden måste upprätthålla. Han är förankrad i Sigtunas historia. Den ger honom perspektiv på den tid han lever i och den hjälper honom att ta ut kompassen framåt. Under mina år på Sigtuna stiftelsen har jag mött väldigt många människor under åren. Och ett möte som påverkade mig på djupet skulle jag vilja dela med er här idag. Det var en försommardag i juni, precis lika vacker som idag. Och jag arbetade som vanligt uppe på Sigtuna stiftelsen när de plötsligt ringer till mig från receptionen och säger att det är en äldre dam här som letar efter sjukhuset. Jag går dit för att hjälpa till för jag tror att hon behöver söka läkare eller en vårdcentral. Men hon presenterar sig som Helga Arnheim och berättar att hon var här för 70 år sedan. Och då förstår jag att Helga var en av dem som kom. En av de 600 kvinnor som kom till Sigtuna juni 45. De hade alla överlevt koncentrationslägrens fasor och med Röda Korsets transporter hit till Sigtuna skulle de nu få vård på Sigtuna stiftelsen, på Sigtuna skolan och på Sigtuna stiftelsens humanistiska läroverk. Tre lärosäten i Sigtuna hade i all hast ställt om sin verksamhet för att ge sjukförläggningar åt de som kom. Jag och Helga går upp i Rosengården för jag tänker att det är en plats som är ganska lätt att känna igen. Och visst minns hon. Hon minns att vaktmästaren Arvid Tillander bar henne ut i Rosengården varje morgon eftersom hon själv var för svag för att gå. Hon var 16 år, vägde 46 kilo, svårt drabbad av tuberkulos och allt det hon hade upplevt. Nere i arkivet så hittar vi ett fotografi på Helga när hon sitter tillsammans med sina medsystrar kring ett bord. De heter Tårta och det är en svensk flagga på bordet. Ja, det är nästan som man tror att de firar nationaldagen om det inte hade varit det som stod på griffeltavlan i bakgrunden. Gott nytt år, står det. På svenska, polska, ungerska, tyska och hebreiska. Alla de språk som talades kring bordet. Helga berättar för mig att gott nytt år på hebreiska faktiskt är felstavat. Så dumt, säger jag. Nej, men det gör väl ingenting. Jag förstod ju varandra. För Helga är upplevelsen i Sigtuna det kapitel i hennes livsberättelse. Där hon tack vare all den medmänsklighet och omtanke som hon möttes av fick livsviljan tillbaka. Men det är också en del av Sigtuna stads historia. En historia som förankrar oss, ger oss perspektiv på den tid vi lever i och som hjälper oss att ta ut kompassen framåt. Avslutningsvis skulle jag vilja tacka Sigtuna hembygdsförening, dels för att jag får tala här idag, men också för allt det arbete som ni gör med att hålla våran stads historia levande så att kommande generationer kan föra den vidare. Jag vill också tacka alla er som har lyssnat och önska er en riktigt fin nationaldag, hur ni nu än väljer att fira den. Tack ska ni ha.